Välkomna tillbaka. Nu har den kommit, den här boken som redan har under lång tid fått väldigt stor publicitet. 438 dagar. Johan Persson och Martin Schibbye handlade om. De blev ju Etiopien-svenskarna som också blev Johan och Martin med hela svenska folket. Ni ska få höra deras berättelse och framförallt vad det är för tankegångar och reflektioner som kommer så här efteråt. Men för att ni ska vara med på kartan här direkt så ska jag lite snabbt berätta i korta drag vad som hände. Det var alltså så att journalisterna Martin Schibbye och Göran Persson blev 2011 kända som Etiopiensvenskarna efter att de under en reportageresa i Ogaden-provinsen skjutits och tillfångatagits av etiopisk militär. Schibbye och Persson hade åkt till Etiopien för att gå till botten med vittnesmål om brända byar, våldtäkter och tortyr i spåren av Lundin Oils oljeutvinning. De tog sig in i Ogaden olagligt med hjälp av gerillan och blev därför anklagade för att vara terrorister. De dömdes till 11 års fängelse för terroristbrott. Deras enda hopp var att de skulle benådas. Och efter 438 dagar så blev de till slut frisläppta. Starka bilder där vi såg Martin krama om sin Linnea som har blivit minst lika känd tror jag som ni har blivit. Välkomna hit. Tack så mycket. Jag har läst och läst och man är verkligen med er i hela den här spännande och förfärliga resan. Och ändå så förstår jag ju att man inte kan föreställa sig hur det har varit. Men det ger en väldigt bra inblick i svenskar som har allt som är så självklart för oss och man blir fråntagen precis de sakerna. Mm. Om man ska bara gå tillbaka, för det är väldigt, ni berättar väldigt olika hur ni upplevde det här. Det är två jag-röster. Johan, du verkar vara den som blir mest arg och liksom är den som är på något sätt står för de här lite grann utbrotten och lever ut dina känslor och som jag uppfattar i alla fall, Martin är mer kontrollerad och analytisk. Är det en riktig beskrivning? Det blir ju så när man skriver. Alltså jag är liksom den skrivande, så jag sitter ju och skriver. Och då blir finslipar det ju, och... Nej, men då blir det ju att man... Sitter man i en cell tillsammans två personer så blir det ju att man skriver om Johan och vad Johan gör och Johan går runt och hans utbrott och hans jakt på nikotin och sådär. Men det är klart vi är varit två helt olika människor. Alltså, och det har varit en styrka, men hade det varit två Johan inlåsta i en liten cell så hade det nog blivit problem. Så att säga. Nu är jag och Martin, alltså, vi har ju utnyttjat våra olikheter och hjälpts åt och dragit varandra. Och liksom, hade man suttit där själv hade man inte klarat av det helt enkelt. För det blir intressant, vi kan komma in på det, hur man skalar bort saker för att man måste tillsammans överleva och då blir konflikter och sådana saker får man lägga åt sidan, konkurrerande och allt vad man kan. Jag inte lägga åt sidan, men kanske ta ansvar för relationen. Mm. Alltså sitter man i en cell inlåst så är det klart man hittar rutiner och man bestämmer sig gemensamt för hur ska våra dagar se ut. Och i den lilla världen så blir det kanske, vad är mest prioriterat nu? Är det att få ut ett brev eller att få in en tvål? Så att säga. Var ska vi lägga våra krafter? Och där har vi ju hela tiden hittat ett sätt och tagit ansvar för relationen. Och tagit beslut och tillsammans och... också. Liksom, att vi har alltid diskuterat alla beslut och har sagt liksom, att bägge två har vetorätt hela tiden. Så att, liksom, att vi har diskuterat och kommit liksom, till lösningar och där vi inte har kommit hela vägen så har vi fått kompromissa såklart bägge två. Men att... bägge två har haft vetorätt just det. Som du säger, våra olikheter har ju varit en otrolig fördel, både i öknen och i fängelset, att vi har kunnat spela liksom good cop och bad cop mot poliserna. Mm. Och liksom utnyttjat hela registret från råa hot till diplomati och haft ett... Ja, men verkligen kompletterat varandra. Den värsta tiden, och det värsta nästan att skriva om i boken, det är ju när vi sitter själva i varsin cell, helt liksom utlämnade. Som du säger, man kommer uppväxta i Sverige på liksom, mjölk och frukostflingor och så ska man sitta i en isoleringscell på Afrikas horn anklagad för terrorism. Och man liksom har ju inga som helst erfarenheter av det. Om man är inlåst och utlämnad åt sina egna tankar så är man är väldigt svag. Alltså. Ensam är inte stark. Och man kan, jag tror liksom att vår föräldrageneration och kanske deras generation var bättre rustade för det, för de kunde dikter utan till och salmer utan till och sånger. Och
Utan Spotify så är vi, vår generation, ganska förlorad. Så att säga. Och då letar så att säga, du inlåst. Litteratur som du försöker dra dig till minnes? Ja, jag försöker tänka precis vad har man läst som kan hjälpa en och vad har man sett för filmer som kan hjälpa en om man famlar liksom efter erfarenheter. Men där blir ju skrivandet ett sätt, att jag lyckas stjäla ett papper liksom under detta förhören och sen efter ett tag lyckas få in en penna och börjar... Papper som fortfarande du håller i handen här, ja, som är märkta av... Ja, de... ska se om vi kan få en bild här. Jag hade dem gömda. Du lägger ner dem, ska vi se om vi kan fånga en bild. Jag hade dem gömda i skon i isoleringscellen. Mm. Vad är det för texter? Det är brev till Linnea, då, min fru. Och där skrev om livet i cellen. Och det fanns kanske inte så mycket att skriva om. Det var jag, en råtta och eviga förhör. Mm. Men ändå så gav... Skrivandet gav en mening till allting. Att man hittade liksom... Jag är inte bara här som personen Martin, utan jag är här som journalisten Martin. Jag har en roll att spela här. Mm. Jag kan liksom... För ändå var... Linnea är ju en nyckelperson här på något sätt. För hon var också den som blev farligast för dig. För så länge du var, skriver du in journalistbubbla, så höll du ihop. Då fanns det en mening med allt detta som ni gick igenom. Mm. Men så fort du började tänka på om du inte skulle få träffa henne mer, eller om du inte skulle... få se henne förrän efter 20 år eller vad det nu kunde bli, så sprack det här bubblan. Ja, och du gick sönder. Ja, det var fruktansvärt att skriva, för att ena sekunden så blev ju hon på något sätt närvarande i texten när man skrev om henne. Och ena sekunden kände man så här att shit, jag måste skilja mig och skära av linorna och falla fritt och inte dra med henne i fallet, nu inte förstöra hennes liv. Och sen i nästa sekund så får man för sig att shit, jag måste göra henne gravid och smuggla ut sperma i juiceförpackningar i ambassaden. Eller man fick så här konstiga idéer liksom där i mörkret själv. Så att, nej, men det var som du säger, både och. Alltså. Det gav en skörhet också. När du sitter ensam, för Martin har ju skrivandet, vad hade du? Hur såg det ut för dig, ensamheten, innan ni... fick till slut sova i samma säng själv? Jag hade nog lite lättare, just för att jag var så pass dålig också. Alltså de första... Vi såg ju det på bilderna lite här. Ja, den första en och en halv veckan nästan så är jag liksom väldigt dålig. Och det är väldigt skönt, för då tänker man inte så mycket. Man låg och sov rätt mycket. Det handlar bara om att försöka ta sig igenom. Ja, exakt. Och sen så, det börjar man känna sen när man tillfriskar, liksom, så börjar man ju tänka mer och mer. Och känner man liksom, hur fan kommer det bli när man är helt frisk? Mm. Då liksom, när kroppen är liksom helt frisk, så kommer huvudet bara tänka ännu mer. Jag tänker, du har ju haft bilderna, det har varit ditt redskap i ditt yrkesliv. Kunde du använda bilder, precis som Martin använde litterära bilder, kunde du använda bilder på det där sättet? Nej, men så självklart gick man omkring och hade en jävla ångest över alla bilder man såg som man inte kunde få ner på, liksom, på ett negativ eller på ett minneskort. Där runt i de här miljöerna? Ja, exakt. Det är väldigt fina miljöer. Jag brukar reta Johan för det ofta. Så här vackra morgnar med fint ljus eller släpljus på kvällarna. Så här, kolla bilden. Och liksom, så här. Men det var ett sätt kanske att fokusera på din yrkesroll. Ja, självklart. Jag gjorde det med, och hålla bort allt det andra. Ja, självklart. Liksom, så gick vi hela tiden och pratade också. Liksom, att man, alltså, satt man i liksom ett jobbigt förhör så fick man ju tänka, fan, det här blir en bra scen till boken för att koppla bort, det vill säga, verkligheten och obehaget i förhöret. Då fick man liksom hela tiden tänka att liksom, det här kan nog bli en bra scen, och så kommer jag tillbaka till förhöret och sa till Martin att han skrev ner det här nu. Så intervjuar Martin mig om så att säga, förhöret. Mm. Och på så ni kunde vara journalister hela tiden på något sätt för att värja er mot? Ja, det var ju ett sätt liksom att ge mening till tillvaron, för att liksom bara sitta inlåst och bara liksom, alltså då hade man ju skrumpnat mentalt, tror jag. Vi såg hela tiden till att fixa det här liksom, genom att leta scener och diskutera vår tillvaro som en bok nästan, redan på plats där. För att när ni sen får äntligen dela cell, då vågar inte du säga det, men helst skulle du vilja ligga så att ni låg väldigt tätt intill där, men du vågar inte fråga Martin. Ja, nej, men vi... Men det är ju den lyckligaste dagen. Ja. I början så ligger vi två meter från varandra, men så flyttar vi nu ihop med det. Vi har 3 veckor själva och vi har ju lyckats försöka knacka till varandra och liksom hållit lite kommunikation. Mm. Så. Men när väl poliserna liksom, jag hör att de hämtar ut Johan och det rasslar till i plåtdörren och plötsligt står han där liksom, i en cell där jag varit själv så länge med en liten gul plastpåse och en liten möglig filt och en madrass liksom. Vi kramar om varandra och känner vi att vi kan sitta 3 år här tillsammans. Mm. Alltså bara vi slipper vara själva. Bara kunna prata med någon liksom, och se någon liksom, och liksom, alltså det... Fick du ligga bredvid honom sen?
Ja, det var någon nätter. Nej, men det var någon nätter som vi mådde jävligt dåligt just där i samband med att vi fick åtalet och så vidare. Då insåg vi att det här kommer ta lång tid nu. Liksom. Det här kommer att ta upp på 1-2 år. Liksom. Och då flyttade vi ihop madrasserna. Alltså, det var ju viktigt också att känna... Vi hade ju en sån här kvällsrutin. Vi tände ofta ett litet värmeljus vi hade som tog bort liksom, fukten i den här. Det var lite som en jordkällare i cellen. Men bara det lilla ljuset gjorde väldigt mycket. Och så brukar jag läsa högt på kvällarna ur böcker vi fick från ambassaden. Så det blev en liten vardag på något sätt i det här. Om man backar tillbaka till när ni faktiskt väntade, längre väntade än vad ni hade tänkt för att få komma in över gränsen. När ni tvekade, för där kom tvivel faktiskt också, för ni fick signaler om att det här var farligare än vad ni hade trott. Och jag vet att när jag hörde ditt sommarprogram så avslutade du med att säga att kanske hade varit modigare att inte gå in över gränsen. Jo, men... Hur ser ni på de här? För ni diskuterar ju det i boken. Gjorde ni skillnad? Bidrog ni till någonting genom att utsätta er och de anhöriga som har följt er i det här, för det här? Jag har ju faktiskt skriva så som det var just då där på gränsen. Mm. Och boken är inte skriven så att säga, med facit i hand och med eftertänksamhetens glasögon på sig. Utan där och då vid gränsen så var det så att säga... rätt att åka in. Ekvationen så att säga, föll ut till reportagets fördel. Flyktingberättelserna som vi hörde om var fruktansvärda och vi ville ta oss in för att ge de här människorna en röst och verifiera det. Mm. Men sen är det klart, nu när vi vet hur det gick... Vi hade ju inte åkt in om vi hade haft facit i hand. Alltså, då hade vi ju blåst av. Ja, alltså... Men det krävs ju också oerhört mycket av en att blåsa av någonting när man är så pass himla nära. Och ändå har du gjort det. Jag har blåst av reportage i Indien och Filippinerna och känt att nej, men här är inte säkerheten helt 100. Och Linnea hade sagt att du skulle tänka med magen. Med magen, men inte bara med huvudet. Det gjorde du uppenbarligen inte då. Nej. Ja, det skrev jag när jag dedikerade boken till henne. Nästa gång lovar jag att tänka efter med magen. När ni går över gränsen och så ser ni allt det här som ändå kunde ha blivit viktiga vittnesmål och ni hade kommit tillbaka som, jag menar, på naturligt sätt utan att fängslas. Hoppas ni att andra ska göra den här resan och andra ska berätta om de här historierna som ni fortfarande vill att de ska vara. Ja, för det var ju en sån grej som gnagde väldigt mycket under häktet och fängelset, var liksom att vi misslyckades verkligen. Alltså det kan man inte komma ifrån att vi åkte in och verkligen stekte repet. Och det hade man ju en jävla ångest för som yrkesman just för att det hade blivit väldigt bra tror jag om vi hade kommit in och gjort det. Och jag menar, ja, vi misslyckades, vi kom ut med något annat och självklart hoppas vi att situationen nog är den kommer fortsätta att belysas på olika sätt. Men ingenting är ju löst. Liksom. Situationen fortgår. Folk flyr fortfarande från området. Ni hjälpte inga EU som ni hade hoppats med det som var avsikten. Jag tror ingen kände väl till Ogaden innan jag och Johan åkte dit i Sverige. Så att där tror jag verkligen vi har satt strålkastarljuset på en region. Och ingen, jag menar, när boken slutar på sista sidan så slutar ju inte historierna. Alla människor man har läst om går ju fortfarande runt i öknen eller är kvar i fängelset. Mm. Och historierna så att säga lever och vår förhoppning är väl någonstans att när man har läst dem att de historierna också ska leva vidare hos de som har läst. Och då har det haft någon mening så att säga. Då har vi gjort någon nytta som journalist. För ni satte ju fokus och ljus på förhållandena i fängelserna. Hur fängslade journalister, det är många andra också, men behandlas. Och det fria ordet, hur oerhört viktigt det är. De sakerna blev ju uppmärksammade. Kunde ni känna när ni lämnade till slut fängelset att ni lämnade efter er, ni lämnade kvar människor som inte alls hade samma möjligheter som ni och som kanske inte ens finns kvar idag? Att ni kände nästan skuld? Ja, självklart. Att... Alltså, bland det jobbigaste att skriva när vi gjorde boken och att läsa sen när vi läste boken själva var liksom det här när vi släpps, det är väldigt kaotiskt när vi släpps. Vi får liksom aldrig chans att säga hej då till folk. Och det har gnagt väldigt mycket mig att man aldrig fick några minuter. Och att vi kramar om folk väldigt snabbt och polisen sliter isär oss. Liksom, vi i stort sett slängs ut ur vår fängelsezon. Och att aldrig få liksom, tid där att säga hej då till människor. Det har varit jobbigt att hantera faktiskt. För de är ju kvar liksom, och de kanske kommer bli kvar där för alltid. Jag kan känna att ändå det var jobbigt under det här året innan boken var klar. Men nu har vi så att säga, skrivit om dem. Och vi har gett dem ord och vi har gestaltat våra medfångar och gestaltat våra kollegor. Och i och med det så har vi gett dem en plats i historien och gett dem ett människovärde och gjort vad vi kan göra som journalist genom att ge dem namn.
Reyotta Lemo till exempel, som vi skriver om, hon avbröt precis sin hungerstrejk, har hungerstrejkat nu i veckan som gick. Så hon är ju kvar i Kaliti bakom liksom den korrigerade plåten. Mm. Det vi också försöker göra är väl att inte bara frossa i på något sätt askan i Kaliti eller det mörka, utan att lyfta fram glöden hos människor och lyfta fram de som använder ordet och protesterar och säger nej eller sätter namn på orättvisor och som tar ställning där i fängelset. För att, men vi fick ju se väldigt mycket positiva drag hos mänskligheten. Mm. Att inlåst tillsammans med 200 andra så är det inte så att människor börjar slå ihjäl varandra om maten, utan istället samarbetar man. Och att människan är inget djur, och det har vi fått se och känna av. Och det ger också kraft, så att säga. För det kan man verkligen få läsa. Man kunde ju ta hur många detaljer som helst. Det finns en hel del komiska och roliga detaljer också som finns i boken. Men jag skulle också vilja fokusera lite grann på om man tar din relation till Linnea och till din pappa till exempel, så blir väldigt... För de nära relationerna, förstår man, blir de som på något sätt gör att man inte längre kan skydda sig mot de här starkaste känslorna. Din pappa beskriver ju väldigt starkt att du hoppas så mycket att du ska hinna träffa innan han dör. Och det gör du också. Mm. Jo, han hem och fick 4 månader med Sture innan och han gick verkligen bort. Hinner påbörja ett arbete som du har lovat honom. Mm. Jo, han började skriva sina memoarer om sin barndom och det. Han var 84 år, min pappa ska sägas också. Så att vi hade ett väldigt fint... Det sista mötet med honom är väldigt fint. Och jag läser det första kapitlet han har skrivit i sin bok. Och han lyssnar och sen frågar mig, det här är ju jättebra, vem har skrivit det här? Mm. Ja, men det har ju du skrivit. Har jag skrivit det här? Och att den så att säga, sista minnet av honom är positivt. Så, jag menar, han hade levt sitt liv med full kraft utan kompromisser och alltid följt sitt hjärta. Och tagit beslut som fått oerhörda konsekvenser, men alltid haft ett inre lugn med de besluten han har tagit. Så att det blir ett projekt nu. Jag fick träffa honom och ta farväl, verkligen. Mm. Men det hade ju varit fruktansvärt om han hade gått bort medan jag satt i fängelset. Det var ju en av min stora skräck. Jag var ju mer rädd för det än för att dömas för terrorism. Mm. Din pappa ni hade anhöriga hela tiden som ändå kom dit. Och du var också rädd för vad som skulle hända när du träffa honom första gången, om du inte skulle kunna hålla ihop. Ja, exakt. Riktigt. Alltså, jag var emot att de skulle komma ner. Jag sa nej, jag vill inte att ni kommer. Så alltså, sket han när de kom ändå, och det var väldigt bra. Men just så att man inte ville, så länge man var där och då liksom på plats, så kunde man klara av vardagen. Men jag var väldigt rädd helt enkelt för att krascha alltså, mentalt ifall jag träffade han. Sen blev du väldigt glad att han ändå var där. Nej, så det tog bara någon sekund för att märka liksom, att han var stark liksom, och han kommer palla där. Liksom. Och när jag väl kände det liksom, och han kände att jag pallade, så blev det en väldig styrka som utvecklades. Och det måste jag också säga liksom, att både jag och Martin tror, liksom, har ju kommit ur det här väldigt bra liksom, psykiskt. Vi hade ju så jävla stöd hemifrån. Ja. Alltså, de första breven vi fick in i häktet var ju liksom, från farsan och morsan liksom, som bara... Vi är alltid med dig, glöm aldrig det, vi är stolta över dig. Alltså det gjorde ju att man klarade av också det här. Liksom. Alltså hade man inte haft det stödet hemifrån, så hade det varit svårare att hantera liksom, sitt eget huvud när man satt. Linnea berättade för mig att i början så var ju hon, jag menar, väldigt ledsen när jag grep. Så många var framme till henne och sa, men det är så synd om dig och din man i fängelse, hur ska det gå? Och så där. Men så var det en kollega på hennes jobb som sa till henne att varför går du runt och deppar med huvudet för? Sträck på nacken, liksom. Upp med hakan, du ska vara stolt. Mm. De sitter för en bra sak. De har satt ljuset på pressfriheten på Gaden. Och efter det så vände det. Hon bestämde sig för att gå ut och vara med i media och berätta om oss. Och så så att jag tror att vi har ju våra... Vi har också fått känna på både mänsklighetens kraft i Kaliti, men också så att säga, familjens och anhörigas och släktens kraft och kärlek. Alltså, medmänskligheten på något sätt har vi fått känna på. Inte bara familj, alltså, vi är ju massa människor i hela Sverige som har samlat in pengar och skrivit under protestlistor liksom, och lyft vårt fall. Men det fanns också en ambassadör som fick betydelse för er. För trots allt är det han som först, den svensken som kommer först. Och hans besök, de blev väldigt personliga får man en känsla av i boken. Jo, men ni utvecklade en relation ihop. Jag tror han är ju Jens Odlander och han är ju son till en rapportutrikeskorre och förstod nog ganska direkt vilken historia vi sökte och vad journalistik är. Och så att han gick in med, vad ska man säga, 50% mänsklighet och patos och 50% diplomati. Och
vittne. Vi fick ju ganska snabbt ett väldigt förtroende för honom. Och han Carl Bildt, som ni hade ett mycket, kan jag tänka mig, speciellt förhållande till efter Lunde i Noll, så träffade ni också, och som ju också har varit en del i de här diplomatiska förhandlingarna i processen. Mm. Där blir det nästan absurt när ni sitter och pratar om vad ni ska få pålägg på mackorna när ni träffar honom första gången. Eftersom hans hustru är rätt insatt i just italienska varor. Ja. Alltså det var oerhört underligt. Alltså när vi satt i fängelse var det liksom att vi ropades upp liksom högtalaren, så togs vi till olika möten liksom. Det kunde vara allt från en fängelsepress till ambassaden, till våra familjer, till en läkare. Och så när vi visste inte om att det var Bildt som kom, så att när vi öppnade den så står Bildt där liksom. Men då var man ju bara liksom, fick man ju liksom, ja, hur landar det liksom, hur löser vi det på ett konstruktivt sätt? Det är kul att du är i stan, tror jag. Jag säger till honom. Nej, men det var ett underligt möte, men sen så var det ett viktigt möte. Vad har ni för bild av Carl Bildt idag? Som vi skriver i boken så är det väl, går vår process genom olika faser. Alltså det första uttalandet får man ju säga är, tror jag själv han ångrar liksom. Det är ju klantigt, istället för att tala om vikten av journalistik så väljer han att säga att ja, vi har avrått från resor till området. Mm. Så. Men frågan är väl också, vad gör vi nästa gång det hamnar två svenska journalister i fängelse? Det är väl intressant att se och lära från vår historia. Mm. Och där tror vi väl att en slutsats är att man ganska tidigt under de första kritiska dygnen måste ringa ner ett samtal och säga att det här är två svenska journalister. Ja, så självklart så har vi liksom, men han har suttit i Lundins styrelse, och Lundin är ett företag som inte jag liksom, jag tycker är oerhört problematiskt, men de har varit inblandade i många länder, bland annat Sudan till exempel, eller just nu på en polisutredning där Bildt även förekommer just för folkets brott. Så självklart är det liksom, tycker jag det är oerhört problematiskt att vi har en utrikesminister som förekommer i liksom polisutredningar just nu. Så att, men som Martin sa, så i den historia vi sökte, på något sätt större än Bildt. Ja. Det handlar liksom inte om svensk inrikespolitik, utan om Ogaden och några av världens mest liksom utsatta människor, och om kollegor som är kvar, och situationen på Afrikas horn. Så att det är väl, men så här, vår bok, den berättelsen är större än en svensk inrikespolitik. Men ni har skrivit igenom boken, och det var plågsamt, har du talat om, för du fick gå igenom det här och skenavrättning och allt möjligt obehagligt som finns i den här boken. Och nu är ni ute på andra sidan. Ni har kamperat ihop. Linnea var tvingats ha semester även med dig på husvagnssemester och annat. Hon verkar ha ett oändligt tålamod. Har ni börjat liksom separera nu från varandra? Jag tror det blir naturligt, men alltså när vi satt så satt vi ihop liksom utan fri vilja. Alltså vi satt inlåsta tillsammans, det var inte så mycket åt. Sen har vi skrivit en bok tillsammans liksom, och det som ska bli skönt nu kan det bli liksom Johan Persson och Martin Schibbye, inte Johan och Martin. Nej, men det är klart det ska bli skönt att bli sig själv. Ni kommer ju också hela tiden sakna varandra antagligen. Ja, vi har ju alltså under Stjärnorna i öknen och i fängelset liksom, det är klart det byggs en väldig tillit, att man vet exakt hur Johan kommer reagera på olika situationer och vice versa liksom. Så att det är klart det finns en, det är ju bara Johan som egentligen vet, som man delar det här med, den här upplevelsen med. Men, och det är klart vi har alla möjligheter i världen att hitta en ny friare relation. Vi kan väl säga det att den här boken, de som köper den, så finns det pengar som går till en fond som vi berättar mer om på min webbsida. Och sen så tycker jag det är viktigt i det här sammanhanget att också påminna om en annan fånge som många har engagerat sig för, Dawit Isaak, som har suttit nu 4377 dagar i fängelset. Mer information om detta finns också på min webbsida. Tack för att ni kom hit, och hoppas att ni kommer utvecklas på ett spännande sätt också journalistiskt här framöver. Tack så mycket. Vi följer er. Tack. Vi är strax tillbaka med något helt annat.